Här är en dovhjortsspits som jag sköt på, som håller på jagar runt. Det tog inte så riktigt bra första, men det kom som rackan. Lite långt bak och tog i bakbenet, lågt. Men, sånt kan hända. Och kommer hunden som har drivit den. Sen fick vi avsluta med eftersök som Silla där inne fixade till. Duktig huvud Silla. Jag kunde inte skjuta första gången. För då hängde de på hunden upp i, eller på hjorten, på huvudet och på kroppen och allting. Nej. Och likadant med Jonathan. Så jag tänkte bara nu när jag höll på att resa, men nu smäller jag bara på det. Jag vill inte skjuta med hunden. Jag hörde ingenting av skott. Nej, det var ju ljuddämpare med sen så. Jag får mig med på det. Ja, han bor ute vid sjökant. Ja. Där är sjökrisen. Ja. Så det kändes skönt. Synd att jag inte hade GoPro med mig när vi var där ute. Men 500 meter har vi dragit denna väl, minst. Ja, det är ändå 500 meter. Ja, det är inte så.